Nummer 8. Løsekohonen og svar exakt. Så har vi aderen då. Har vi x på 3 är lika med 10. För att få bort den här tar vi tredje roten ur. För att få bort exponenten 3 tar vi tredje roten ur. Den en variant. Så har vi x är tredje roten ur 10. Eller har vi fortfarande x på 3 så skriver vi eller. Så är lika med 10. För att få bort exponenten 3 så upphöjer vi den till, upphöjd vi till en tredjedel, båda led. Roten ur, tredje roten ur motsvarar rationellt exponent som är en tredjedel. Så att den här blir 1. Så har vi x är lika med 10 upphöjt till en tredjedel. Så motsvarar tredje roten ur av 10. B. X upphöjt till 2 är lika med 3x. Många kanske tänker på att man kan dividera båda led med x. Så har vi x är lika med. Det här blir 1, 3. Om ni har tänkt så, svaret är fel. Och hur ni gör det är också fel. Kom ihåg att det finns tre fall för undergradsfunktion eller ekvation. Ett fall är de har ingen. Nollställe, inga rötter alls, eller två rötter, jag menar reella rötter, två rötter eller en rot. Och om jag har 2x, alltså den x och x upp till 2, jag kan ha hela tiden två rötter. Kom ihåg den. Så den här är fel nu, den här, som jag gjorde först. Vad ni kan göra är subtrahera båda led med 3x, med 3x, subtrahera. Så har vi x upphöjt till 2 minus 3x är lika med 0. Och sen jag kan faktorisera x multiplicerad med, eller parentes, x minus 3 är lika med 0. Nollproduktsmetoden säger så här att mitt första x är 0 och mitt andra x är x minus 3 är lika med 0. Så har jag adderar jag båda led med 3. Så har jag x är lika med 3. Så min x av 2 är lika med 3. C. 10 upphöjt till x är lika med 3. När x är exponent, ni har inget annat sätt att göra än att ta med logaritmen. Så om jag sätter in logaritmen till båda led, så att den här går ner, så är x log av 10 är lika med log av 3. En log av 10, grundbegrepp, är lika med 1. Så x är lika med log av 3. D. 3. Roten ur x är lika med 2. 3 behöver jag inte. Så dividerar jag båda led med 3. Så har jag roten ur x är lika med 2 tredjedelar. För att få bort roten ur, kvadrerar jag istället båda led. Så får jag x är lika med 4 niondelar.